Ja, det bästa är väl att man träffar så många och får liksom, alla är ju så olika. Ja. Och det är riktigt roligt att det är så varierande, men ändå man kanske liksom står och klipper, men kunderna är ju så olika och alla frisyrer är olika, så det blir ju aldrig tråkigt på något sätt. Trogna kunder, och det, de har liksom, ja, på något sätt känns det som att de har hjälpt oss på något sätt. Det är därför det har ju gått bra för oss också, så att säga.